God onsdag kväll, bästa deltagare, och varmt välkomna till vårt webbinarium där vi ska prata om beskattning vid ägarskiften. Jag heter Kari Myllymäki, jobbar på Concordia som företagsrådgivare. Har med mig här mina kollegor från andra utvecklingsbolag i Österbotten. På min vänstra sida, Kjell Nydahl, Vasek, välkommen Kjell. Ja, tackar. Och så har jag Antoni Hannus från Kristinestads näringslivscentral. Välkommen. Tack, tack. Och vi befinner oss för tillfället i Jakobstad i gamla tobaksfabriken. Kjell och Antoni, vi har pratat tidigare om avtal i ägarskiftes sammanhang. Vi har pratat om värdering av företag och idag ska vi prata om beskattning. De här aktuella frågor, alltid. Så är det nog, det är väldigt aktuella frågor, och framförallt det här med beskattning är alltid en sån sak som dyker upp i de första meningarna då man har någonting att göra med ett ägarskifte eller ett generationsskifte, så är det. Mm. Och Antoni, man ska ha lite god tid. Absolut, mm. Absolut. Ja, man ska inte påbörja skatteplaneringen dagen innan man ska göra sin stora transaktion, utan man ska vara ute i god tid. Och det här ska vi fundera på idag. Vi har som vår gäst och föreläsare idag har vi Kai Grössner från KPMG. Hej Kai, du är med oss. Sätt på micken. Hejsan, hejsan. Hej Kai, välkommen med oss. Tackar. Och då kommer då att berätta lite om beskattningen vid ägarskiftes situationer, och sen har vi då möjlighet att ställa frågor åt dig. Ni då deltagare kan ställa frågor via chatten, så plockar vi upp dem. Under Kais presentation kan ni fråga via chatten, och sen när Kai har färdigt så då kan ni ställa också frågor direkt live om ni vill. Så håll er aktiva på chatten, fråga vart efter. Men vi plockar upp frågorna efter att Kai har gått igenom sitt material. Inte desto mer härifrån oss, utan nu ger vi över åt dig Kai. Okej, ja, mitt namn är Kai Grössner på KPMG som skattekonsult, har varit där nu i 13 år drygt snart, det börjar närma sig 14 nästan. Och har då under hela den här tiden, förutom massa andra arbetsuppgifter som nu kommer, så har jag alltid jobbat med regelledda företag, varvid just dina storsäkringsfrågor alltid varit relevant. Och det kommer att tala om idag då har också att göra med beskattningen av generationsväxling, att hur, för det första liksom vilka alternativ som finns och vilka skatter som då är relevanta och vilka sätt man då kan planera då. Så där, först kommer jag gå igenom det. Det finns två huvudsakliga alternativ och sen några räkneexempel för att visa då hur det där faller ut. Men sen också några rättsfall som visar liksom ännu mer hur mycket man kan spela med i de här olika situationerna. Och det första alternativet som är det vanligaste av olika orsaker är förstås generationsskifte genom arv och gåva. Och där kan det som det gåvan då det mest vanliga, att den här generationsväxlingen sker medan ägaren, så för föräldrarna som oftast är frågan om, lever. Och den här lindringen som man kan få, den är starkast i gåvoskattelagen. Och det egentligen är ganska liksom straightforward på att vad de här formella kriterierna är. Att det är sällan där som det blir ett problem. Man ser att det ska vara 10% av aktierna om det är frågan om aktiebolag. Den här mottagaren ska då anses att fortsätta bedriva verksamheten, men det menas egentligen att man då antingen blir vd eller styrelseledamot, så får en exekutiv position i det här bolaget. Och sen att den här påförda gåvoskatten ska vara överstiga 850 euro, men det menar man då liksom från lagstiftarens sida att om skatten inte ännu ska bli mer än 850 euro, så behöver man ingen lindring, att det ska man åtminstone betala oberoende vad man får då. När det kommer liksom till
gåvoskattelinjen, så gäller det också att vid vanlig gåva, direkt gåva, du säger att man får aktierna helt utan vederlag, barnet eller mottagaren får aktierna helt utan vederlag. Men det finns ju också den här så kallade gåvoartade köpet som man kan använda sig av. Du säger där då barnet eller mottagaren betalar någonting för de aktierna, men den här köpeskilling man betalar då är väsentligt lägre än gängse värde, och vi kommer också ett exempel på det här. Men det menas liksom då att, låt säga att man då har, om värdet på aktierna är fast 100 000, så betalar man 20 000 för dem, så då har man ju fått den här överstigande 80 000 i gåva egentligen, då är det den som går till gåvobeskattning då. Men här finns det då ytterligare en lindring jämfört med den här vanliga. Det finns ju liksom också i vanlig, man behöver inte tala om i nationsspekt, utan det finns en huvudregel som säger att vad man än betalar minst 75% eller över 75% av gängse värde på, sån här rabatten på lite under 25%, så den går inte till gåvobeskattning. Får man de här lindringsreglerna tillämpa, så kan man ta ner den här ner till hälften, det vill säga att betalar man den här som får aktien, om de betalar ett pris som motsvarar just över hälften av gängse värde, så den här 49,9% som gåvobeskattas inte alls. Så där, när man lever inom den här gåvoaspekten eller gåvoplaneringen, så då har man att välja mellan att aktierna ges helt och hållet vederlagsfritt, då blir det gåvobeskattning på hela, eller så betalar man någon summa och på det sättet minskar man då den här gåvans värde. Orsaken till varför man skulle välja sådana gåvor att köpa istället för det och köra gåva, det är egentligen helt upp till familjemedlemmarna att bestämma. I vissa fall som man själv har varit med om, så har det inte funnits något desto mer behov för föräldrarna att ta något pengar för de här aktierna, liksom en bråkdel av gängse värde. Att han lika gärna kunde gett dem helt gratis, men man har liksom velat att barnen ska liksom få någon uppfattning om att värdet på det här, det de får, att de inte får det helt gratis, de faktiskt måste betala någonting för det, och på det sättet kanske tar det här på lite större allvar. Eller så har föräldrarna tyckt att jag har jobbat hela mitt liv för det här. Jag har det nog helt bra ställt, men det sliker, så vill jag nu, efter att ha slitit hund i 30 år, så vill jag köpa en villa någonstans på solkusten eller någonstans i tropikerna, och därför vill jag ha lite pengar som en sista payout för det företag jag har skapat. Och därför har man sen kommer överens med barnen att de de facto betalar någonting för de aktierna. Så ibland kanske till och med upp till 40-50% av det här gängse värdet. Och det som är viktigt att komma ihåg överhuvudtaget när man talar om generationsväxling och när man funderar på hur ska vi verkställa det här. Som skattekonsult så hamnar man lätt i den där tänket att vi ska förstås göra det på det sättet som leder till minsta möjliga skattebetalning. Men det är inte alltid den bästa lösningen. Det gäller det för både föräldrar och barn, om det är frågan om ett familjeföretag som ska ges vidare, att man väljer en lösning som fungerar bäst, inte bara liksom för skattemässigt, utan också hur det sen funkar med gentemot resten av familjen. Ett exempel, ett typiskt exempel, att du har man har tre barn och det är bara ett barn som är intresserad av att fortsätta, och det är barnet som jobbar i företaget och tar över det. Ska de två andra barnen få lika mycket säga till om i det här bolaget, trots att de bara är passiva ägare, för att den här, det ska vara jämnt liksom ur fördelningsperspektiv, att alla barnen får lika mycket som de har rätt till, eller borde det här ena barnet som liksom fortsätter med verksamheten får en större andel i det här bolaget, kanske får dubbelt mer aktier eller något liknande, och varvid de här andra barnen kanske kompenseras kanske på något annat sätt. Att det här med generationsväxling har mycket att göra med vad familjen har för preferenser, och det är inte alltid det lättaste i diskussionen att
att ta. Och en annan sak som är värd att komma ihåg, som egentligen gäller all typ av skatteplanering, bara det här, men det kanske det konkretiseras här på ett mer direkt sätt, är att de enklaste lösningarna är ofta de minst skatteeffektiva. Det betyder inte att de är dåliga eller att den här förlorade skatteeffektiviteten är så pass stor att den gör helheten sämre. Men liksom att ju mer man vill optimera, desto mer måste man vara beredd att vita åtgärder, så att säga. Så att ta nu som exempel då, att i nationsväxlingen, ett av de enklaste sätten är förstås att bara ge det som går rakt upp och ner, och då betalar man gåvoskatt. Så då har du direkt en skattekostnad jämfört med det att man gör gåvoartat köp där barnen betalar lite över hälften. Så då går ingen skatt någonstans. Eller att det som vi kommer till nästa, att barnen köper det här företaget till gängse värde helt och hållet, då går det heller ingen skatt. Så de är ju skattemässigt mera effektivare än en gåva i många fall. Men de behöver för den sakens skull inte vara bättre än den här vanliga gåvan. Så man ska vara försiktig med att tänka att det finns ett objektivt rätt svar, ett objektivt bästa sätt att göra en generationsväxling på. Det gör det inte. Utan det kommer man fram via diskussioner inom familjen. Som både gäller det att till exempel ska barnen nu få alla aktier på en gång, eller ska man göra totalt ägarskifte, eller gör man bara ett partiellt ägarskifte där föräldrarna blir kvar med en andel nu. Och då frågar jag, om de blir kvar med en andel, hur stor ska den vara och vad ska man göra med den sen going forward? Så att det som sades här tidigare, att man ska göra det här i god tid. Mycket har att göra med det att man kommer överens om sinsemellan inom familjen, att man om en lösning, så här gör vi ägarskifte på sånt sätt att bolagets verksamhetsförutsättningar bibehålls, och att sämjer inom familjen också bibehålls, att det inte uppstår något gråll där barnen emellan eller mellan barnen och föräldrarna. Och det är den här egentligen, den här biten som brukar ta längst att komma överens om. Jag har själv varit med i flera fall där det har varit väldigt infekterat. Man har inte alls kommit överens om hur det här företaget borde föras vidare. Och det gick så pass långt att det var fem före att de bara tänkte att vi säljer alltihop då, så delar vi på pengarna. Men till slut sen så hittar vi nog en lösning som fungerar. Så att det viktigaste är att man får den här övergripande lösningen, att man är överens om hur det här ska göras. Sen ska man se då, inom ramen för den här överenskommelsen, vad det skatteeffektivaste sätt att göra det på. Så det är den vägen det gärna ska gå. En annan sak som ofta kommer upp är huruvida de här lindringarna kan tillämpas på placeringsbolag eller på bolag som främst idkar då fastighetsuthyrning, som har placeringslägenheter till exempel. Det vill säga, kanske har varit så att bolaget har en gång i tiden bedrivit vanlig näringsverksamhet, den har sålts, och bolaget har blivit kvar med en hög pengar som sen har investerats i aktier och lägenheter och placeringsfonder och den här typen av finansiella instrument. Och då liksom kan sådana bolag också ges vidare och med lindrad beskattning eller inte. Där i tröskeln är ju högre att placeringsbolag som vill vidka placeringsverksamhet, så talar man från skattehåll som att hur aktiv är den här placeringsverksamheten, och det finns liksom inte i lagen eller i praxisen inskrivna objektiva mätare att hur aktiv det är, liksom hur omsättning ska det vara på placeringsportföljen, hur diversifierad ska den vara, vad ska riskprofilen vara för att det ska anses vara tillräckligt aktivt så att det blir näringsverksamhet, så att de här lindringarna kan tillämpas eller inte. Men rättspraxisen har ändå gett ganska bra riktlinjer om att vad som är tillräckligt. Och vi på KPMG, jag och en kollega, som vi har utvecklat ett diagnostiksverktyg där vi kan diagnostisera bolagets verksamhet och se liksom hur aktivt är det här. För får man en poäng så är man okej att man ska gärna vara närmare 500 för att vara på den säkra sidan. Om bolaget ligger på 200 poäng så har man en hel del kvar att göra. Men då kommer också på basis av det
göra en plan för okay, hur ska vi aktivera den här verksamheten så vi kommer upp i den här tillräckliga aktiviteten. Det andra är som sagt är ett bolag som i princip bara idkar fastighetsuthyrning, sitter på en rörd placeringslägenhet eller på fastigheter som ni hyr ut. Att i princip hela verksamheten består av att ta in hyresintäkter. För de bolagen är ännu svårare att få lindringen att tillämpas. Så där blir man också fundera på det att om vi har ett bolag som primärt sysslar med passiv uthyrning, vad kan vi göra för att aktivera det så att det liksom gör, att man kan säga att huvudsaken gör något annat och på det sättet komma in inom ramen för lindringarna. Sitter man på sådana här bolag och funderar på generationsväxling, då har man liksom några saker till att fundera ut igenom innan man kan komma så långt att man bestämmer att man gör den här, det gör det här ägarskiftet. Det andra huvudsakliga sättet att göra ägarskifte på, som jag nämnde tidigare, alltså det är försäljning till fullt pris, eller till mer eller mindre fullt gängse pris. Så att man försöker inte få en gåvoskattelindring, utan man istället satsar på att få försäljningsvinsten helt skattefritt. Då kan man liksom göra det på det sättet att om man nu väljer att gå den här vägen, så det som är poängen här är det, alltså det finns en regel i inkomstskattelagen som säger att om den här säljaren har ägt aktierna i över 10 år, bolaget bedriver näringsverksamhet och köparen är antingen då bröstarvinge eller syskon till den här säljaren, så då är den här överlåtelsevinsten som säljaren får är skattefri. Och då är det sen, då talar vi om en helt annan dynamik, det vill säga att i de flesta fall så är det så för barnen att de har inte råd att betala liksom vad det här bolaget är värt. När köpeskillingen så blir ofta kvar som skuld till den här säljaren, till föräldern då. Och då betalar man bort den här skulden över tid med de dividender man får från det här bolaget som man har köpt äganderätten. Och rätten till dividend övergår i samband med köpet, men att den här köpeskillingen blir kvar som skuld som man då ska amortera bort under en viss tid. Och här finns det ju sådana lindringar att där det inom familjen att man behöver inte egentligen ta ut någon ränta på en sån här köpeskillingsfordran. Och man ska nog ha en någon sorts betalningsplan så det ser ut som att det är en riktig skuld som också hanteras som riktig skuld, vilket det innebär också att man amorterar på den, men amorteringstiden kan vara väldigt lång. Och på det sättet kan man göra det lindrigt gör det lättare för de här barnen att faktiskt betala bort den här skulden. Och det är ju också ett sätt att överföra ägandet till barnen. Orsaken till varför man använder det här så jätteofta är att det brukar sluta på ett av två sätt. Framförallt då liksom om föräldern är äldre, så att den är 60-70 år gammal när det här görs. Och det är frågan om en stor överlåtelse i finansiellt. Och kanske i vissa fall var flera miljoner som är det här värdet. Så är det ju lätt hänt att den här föräldern hinner dö innan skulden är betald. Och om det händer så ärver ju barnen den här skulden, den här fordran som föräldern hade på dem. Vilket betyder då att de i princip betalar då arvsskatt på värdet av som den här fordran har. Så då säger då att köpeskillingen var 2 miljoner, och man hunnit betala bort 1 miljon, och sen dör föräldern, då ärver barnen den här 1 miljons köpeskillingsfordran. Och då betalar de också skatt på den. Den här 1 miljonen så blir en del av dödsboets tillgångar som sen blir föremål för arvsbeskattning. Jo, det förstås, det finns en hel del rörliga delar här. Några tillfällen där man har valt att använda det här är att när det är ett barn som har velat ta över den här. Man har kommit överens om att det barnet ska få ta över det här bolaget, men man vill inte ge det åt det, för att då skulle de andra barnens bli förfördelade rent ekonomiskt. Så då har man gjort det så, okej, det här barnet får köpa bolaget, betala fullt pris för det. Det här barnet egentligen har fått någonting förskott bara eller någonting, utan han betalar fullt pris för det och föräldern sitter på den här fordran. Sen när föräldern dör så är det ju som sagt barnen
i lika stora delar den här samma fordran, varvid då den här som har fått företaget, så den betalar skatt på sin del av fordran, men den försvinner ju. Men den har ju fortfarande kvar en fordran eller en skuld till sina syskon istället, så betalar man till syskonen och på det sättet jämnar det ut sig över tid. Så det har kanske varit den primära drivkraften eller orsaken till varför man har gått den här vägen, är att det har varit väldigt tydligt att det är det ena barnet som är intresserad att ta över den här verksamheten, som har förutsättningar att göra det, och det barnet vill ha full kontroll över bolagen, vill ha dela det med sina syskon, för den vill kunna fatta alla beslut själv utan att behöva ta hänsyn till någon. Vilket ofta kan vara helt motiverat, att den som tar över faktiskt får 100% av rösträtten, så den inte behöver fråga någon annan. För även om man har, liksom, har 70% eller 80% av rösten, om det finns minoritetsägare, så även om minoritetsägarna egentligen inte kan hindras med jättemycket, så måste man ändå ta hänsyn till dem. Framförallt är det syskon, så vill man ju köra över dem heller. Så för att undvika den här möjliga konfliktsituationen, så har man bestämt att det här barnet får hela bolaget betala fullt pris för det, och sen får den betala bort på den här skulden. Hinner man betala bort allting, så då är allting fine, och då ärver då barnen den här förmögenhet, den penningmängd som den här amorterade skulden har gett upphov till. Annars så ärver då de övriga barnen sin andel av den här fordran. Och på det sättet så går det ekonomiskt jämnt ut. Så det finns ju en skäl till varför man gör det här också. Och i det här fallet så då, som sagt, att det går ingen kapitalskatt för säljaren. Den vinsten är skattefri. Den skatt som går är förstås övrigt skatten, men den brukar ju ofta vara ganska överkomlig i det stora hela. Och det är ett fullgott sätt att göra ägarskifte på. Som kanske inte är det skatteeffektivaste, i och med att den här, antingen den här köpeskillingsfordran eller den förmögenhet som det leder till kommer att arbetsbeskattas någon gång i framtiden. Men det har andra fördelar som väger tyngre. Också bra exempel på varför man ska tänka på många andra saker än just beskattningen. Ett annat situation där man väljer det här från något annat är skog. Det vill säga om föräldrarna har skogsbruk, framförallt som tar kanske lite större, vi talar om 50 hektar uppåt, så det behöver vara jättestort, men ändå liksom mer en hobbyverksamhet. Så om det är skogsbruk som ska gå över, det behöver ju inte vara en regel skogsbruk, om man råkar äga en hel skog som man ändå är i bruk, fast man kanske inte gör det som huvudjobb, så är det här som man brukar göra. Och just den orsaken att, för det första, så då, när man säljer skogen till barnen, så igen, det går ingen skatt på överlåtelsevinsten. Barnen i sin tur får då ett fullt skogsavdrag. Skogsavdraget helt enkelt uppdateras till det här köpeskillingen som de har betalt. Och om det är två eller flera barn som köper det här gemensamt, kan de sen bilda vad som kallas en samfälld skog. Och det här skogsavdraget övergår till den samfällda skogen. Så att man får, den samfällda skogen får sedan använda sig av skogsavdraget. Och en samfällig skog, det är en samfällighet, det är lite som en vattenlag eller ett väglag, det funkar inte på samma sätt. Att det är ett delägarlag. Men det är också en juridisk person, så den här samfällda skogen, när man gör avverkning och säljer virke, den säljer trä, så när försäljningsintäkterna går till den här samfällda skogen, och samfällda skogen betalar skatt på det här. Och nu tror vi att skatten är den ändras med 7 års mellanrum, men skattesatsen tror att den ligger på ungefär 26%. Så det här, den här samlade skogen betalar 26% på sin vinst efter att han avdrag har gjort. Och sen all utdelning från den här samfällda skogen till de här delägarna, som i det här fallet barnet, så är helt skattefri. Så till skillnad från aktiebolag, där du först aktiebolaget betalar skatt, så betalar man skatt på dividenden. Det vill säga dubbelbeskattning. Här är det total enkel beskattning. Så det har... Det har liksom den fördelen. Så om ni har liksom inom familjen skog, då är det lite större. Den minsta samfällda skogen jag sitter har varit på 20 hektar, men det ska nog gärna vara större än det. Så kan det här vara ett väldigt bra alternativ. Ur både skatteperspektiv, men också annars. För att i och med att det som händer här är till skillnad från att man bara ärver det, så då ärver man ju andelen av den här skogen. Och då splittras ägandet i den här skogen egentligen, att och för varje generation det går så blir
blir det mer och mer splittrat ägande. Och staten tycker inte om det här. Så därför har staten tagit i bruk den här typen av incentiv. Alla som förutom skattemässigt väldigt, väldigt fördelaktigt, så är det också, får man andra administrativa fördelar, till exempel bildande den här skogen och kostnader som hänför sig till det förrättning som ska göras. De kostnaderna står skogscentralen för. Skogscentralen kan också hjälpa med att upprätta skogsvårdsplan och allt det här som kan vara svårt och dyrt, så det får man hjälp med på statens bekostnad. Och poängen med det här är det att staten vill att man istället då för att ärva skog direkt, så ärver man andelar i samfällda skogar, så att den här, man får hela tiden gärna större helheter istället för mindre och mindre skogsfastigheter. Så det här är något som väldigt få överhuvudtaget känner till. Men det kan vara, har man skog och fundera på vad man ska göra med den, så kan det här absolut vara ett alternativ att tänka på. Så det är om de här, jag säger, teorin bakom de här två alternativen, då, arv och gåva eller försäljning. Här till näst så har jag några räkneexempel här på gåva. Ren gåva då. Och här är liksom ett riktigt case om riktiga värden, så att säga. Att när man går liksom till att man kommer så långt att den här lindringen tillämpas, så vad lindringen består av är det att istället för att man betalar skatt på hela gängse värdet, så betalar man sedan skatt på 40% av jämförelsevärdet. Här kan det vara liksom ganska stor skillnad. Och i det här exemplet så hade bolaget 11 000 aktier, och jämförelsevärde på aktier då var det 113,49 €. Jämförelsevärde är egentligen det matematiska värde minus eventuell dividendutdelning, ungefär så det går. Så att man kan, när man talar om jämförelsevärde, så kan man utgå från bolagets eget kapital eller bolagets nettoförmögenhet enligt skattedeklarationen. Då får man ganska bra den här uppfattningen om vad jämförelsevärde är. Det här jämförelsevärdet förstås också, det fastställs varje år i beskattningen. Så varje år när ett aktiebolag får ett beskattningsbeslut, så står det på beskattningsbeslutet vad det matematiska värdet per aktie och vad jämförelsevärdet per aktie är. Då i det här fallet så hade vi de här siffrorna. Så det här egna kapital, eller jämförelsevärdet på hela bolaget, var lite på dryga miljonen, men gängse värde var 4 miljoner. Och då skulle vi då räkna ut att liksom, beroende på hur många aktier, hur stor andel som ges i det här bolaget, så var vi då gåvoskatten. Och här var det fråga om ett partiellt ägarskifte, att den här föräldern ville inte ge allting på en gång, utan ville ge det i mindre delar. Och då var alternativen 10% eller 15% av aktierna då per gåva. Och här, som man ser då i tabellen, så då har vi i första case då med 10%, och det betyder 11 000 aktier, så det är 1100 aktier som ska ges. Jämförelsevärde på de här aktierna var 1349, vilket gjorde att jämförelsevärde totalt då var 124 000 eller nästan 125 000. Så där har man liksom, det var liksom det jämförelsevärdet på de aktier som ges som gåva. Då kan man säga att jämfört med gängse värdet, så är det ju betydligt mycket lägre. Att gängse värde på de aktier skulle ha varit ungefär 400 000. Inte riktigt, men ja, 400 000. Skulle 10% av 4 miljoner till 400 000. Här var det istället jämförelsevärde 124. Men sen de sagt att gåvoskattevärde är 40% av jämförelsevärde, så det blev just under 50 000. Så i och med att lindringarna nu tillämpades, så blev gåvoskattevärde just under 50 000 och gåvoskatten blev lite på 4 000. Jämfört med att så gåvoskattevärde blev just under 50 000 jämfört med 400 000, ungefär som en åttondel av gängse värde. Så det här visar liksom vilken enorm inverkan de här lindringarna kan ha. Så här, det är ju så att ju större skillnaden mellan gängsevärdet och jämförelsevärdet är, desto större är fördelen.
att det finns ju de bolag som är väldigt, väldigt förmögna. Här kanske typiskt för placeringsbolag som sitter på en placeringsportfölj och kan vara värd miljoner, man har inga skulder, så att liksom tillgångssidan är samma som egna kapitalet. Men det finns heller inte egentligen någon större skillnad mellan gängse värde och bokförda värde, ungefär detsamma. Att 4 miljoner gängse värde, 4 miljoner är det här jämförelsevärdet. Men även i de fallen så får man ju ändå en 60% rabatt om de här lindringsreglerna tillämpas. Men det här är en bra illustration på hur stor inverkan de här lindringarna har. Så har vi i nästa kolumn så då 15% är helt samma sak. Att det visar det bara om man ger 1650 aktier istället, så är jämförelsevärdet totalt 187 000 och K-skattevärdet just under 75 000 beskattar 7 000. Det är fortfarande så är det ju 74 000, 75 000 jämfört med 600 000. Att det är som det blir stora skillnader. Och på det sättet mycket svårare än så här är inte den själva uträkningen. Att man får det jämförelsevärde som är det viktiga. Och det får man direkt från skattebeslut, som man behöver gissa vad det är. Utan det står rakt och tydligt på skattebeslutet vad det är. Och utgående från det kan man räkna ut vad skatten blir. Sen har vi gåvor. Att köp, jag har inte mer ett rent vad heter köp i marknadsvärde, för där finns det någon skattekonsekvens eller en överlåten skatt. Så jag tog det här gåvor och köp för att visa liksom hur det funkar där när man räknar ut liksom, hur räknar man ut gåvoskattevärde till den del som det består en gåva. Och då hade i det här samma case då, när vi tittar på alternativ, så hade vi som alternativ till ren gåva att köp där barnet skulle betala 15% av gängse värdet för de här aktierna. Så om gängse värdet då var 400 000, så 15% av det var 60 000. Det här är samma sak, att du har antalet aktier per gåva eller gåva att köp, så det är 1100. Jämförelse var det samma. Jämförelse var det 124 till 25 000. Så har vi gåvoskattevärdet. Är då 40% av det. Det vill säga just under 50 000. Sen kommer vi till det här med att vad får ni gåvor? I och med att man betalar 15% av gängse värde, så är det bara 85% som utgör gåva. Så då blir det gåvoandelens gåvoskattevärde. Då blir det alltså 85% av det här åstående gåvoskattevärde. Så från 49.900 kommer man ner till 42.000, så gåvoskatten per gåva då, det går att köpa här, blir 1.400. Som ni märker så är det ju ganska liten skillnad att ger man en rakt upp och ner som gåva, eller tar man lite pengar för det, gåvoskatten ändras inte sådär jättemycket av det. Även liksom, skulle man nu ha förstås gått till att man har betalat just under exakt hälften, ja, då skulle liksom gåvandes gåvskatten varit hälften vad det annars skulle ha varit. Men att ju mer man ger i gåva, 85% är ju ganska mycket, desto mindre effekten på gåvskatten. Så att istället för att betala 4200 betalar man 3400 istället, så att det är 800 euros skillnad i det här scenariot, så det är egentligen ingenting. Den stora skillnaden kommer från att på barnen är att i första fallet så deras kassaflöde ut begränsas till gåvoskatten. Skulle de betala 4200 ungefär i gåvoskatt, och that's it. Det är den ena kostnaden de har. I det här fallet så har de först gåvoskatten, sen har de överlåtelseskatten, totalt sett 4400. Så redan nu betalar de mera skatt än vad de skulle annars ha gjort, plus att de betalar en köpeskilling på, i det här fallet, på ungefär 60 000. Så här blir kassaflöde ut från barnen något helt annat förstås än vid en ren gåva. Och den här 60 000, eller om det är 90 000, eller om det är 15%. Så det kan man sedan, det är ju en hanterbar summa skulle vara i det här fallet, så det skulle man antagligen kunna amortera bort ganska fort. Men det skulle ju ändå ha blivit, det ökar den totalkostnaden för barnen. Och i det här fallet så slutade det faktiskt med att det blev gåvoart att köpa. För där tyckte föräldrarna att barnen måste liksom konkret sätta någonting i blöd, så att säga. Att de,
att de bara får det färdigt serverat. Du måste betala någonting för det, även om det är kraftigt rabatterat pris. Så måste de betala någonting. Och då bestämde man sig för det här. Så här liksom ser man som rena siffror, ett äkta case för riktiga värden. Vilka siffror vi talar om beroende på vad värdet för bolaget är. Sen har jag några rättsfall som jag tänkte gå springa igenom. För de visar liksom att de har olika alternativen när man bestämmer sig till hur exakt kan man göra det här ägarskiftet. Och sen 2006 när aktiebolagslagen förnyades så blev den ju väldigt, väldigt flexibel. Och efter det så har det blivit allt vanligare i Finland att man använder sig av olika aktieserier där den primära skillnaden mellan serierna har varit det att man antingen har olika rösträtt eller dividendrätt, eller både och för den delen. Och i det här fallet så hade man just två aktieserier, A och B, där A-aktien då hade 20 gånger större dividendrätt än B-aktien, men som hade samma rösträtt. Och Y var i det här fallet föräldern som avsåg då ge aktier sina barn, var det två barn. Och varje gåva skulle då vara 10% av totala aktieantalet. Och då var det här var just så att det ena barnet jobbar inom bolaget och skulle ta över bolaget någon gång i framtiden, liksom helt och hållet. Medan det andra barnet hade ingenting med företaget att göra och hade inga intresse av det heller. Och då ville man liksom premiera det här barnet som faktiskt skulle ta över bolaget och arbeta för bolaget genom att det fick aktier med mycket, mycket större dividendrätt. Och där är ju poängen att när bolaget genererar vinst som då är en följd av det här barnets arbetsinsats så ska det liksom få helt enkelt större andel av vinsten. Jo, det är ju ganska extremt att man har 20 gånger mer dividender så att för varje euro som B-aktien fick så fick A-aktien 20 euro. Att där är det är ju ganska extremt. Men på det sättet liksom såg man till då att när man delar ut dividend så var det så att den här A-aktien innehav bestämde att jag vill ha 100 000 i dividend. Då tog man ut 100 000 i dividend på aktierna. Men då fick B-aktien bara 5 000 istället. Så att den här vardagen fick ju nog aktier i bolaget. Men den här avkastningen var inte så jättehejsa. Men det var liksom bara en lösning att vi vill liksom att båda barnen ska få de aktierna, för man kan ju alltid sälja det här bolaget sen och på det sättet få någon i framtiden få liksom en payout för det, så det representerar ju fortfarande förmögenhet, men man vill också vara rättvis mot det här barnet som tog ansvaret för företaget genom att ge det barnen aktieserien med högre dividendrätt. Det här kan vara rätt för några, behöver inte funka för alla. I en exempel på de möjligheter som finns och hur flexibel dagens lagstiftningen är när man funderar på ägarskiften och hur specifikt hur man löser den här ständigt återkommande frågan att hur kan jag belöna det barn som fortsätter verksamheten utan att de som inte fortsätter inte känner sig förfördelade och kränkta. Det här är ett sätt att göra det på. Som lite spegelbild på det här fallet så kom det helt i början av det här året också ett HFD-fall där det igen var frågan om olika aktieserier. Men det här hade sin indirekt att göra med att man ville premiera det ena barnet över det andra. Och det här var det frågan om ett just partiellt ägarskifte där syftet kanske var att kanalisera dividender till barnet. Så att istället för att A då, föräldern i fallet skulle få 100% av dividenderna så ville man ge en liten del av dem till barnet. Men dock så att A fortfarande höll aktiemajoriteten. Då hade man olika aktieserier där den ena aktieserien hade högre rösträtten eller större rösträtten än den andra. Så här då gavs de här 10% och berättigade till 2,5% av rösterna i CAB. Och då hade skatteförvaltningen tyckt att, hej, att det här funkar, vi kan inte tillämpa skattelindringen på det här. Precis som de hade sagt samma sak i det fallet tidigare. Att i det fallet så var det så att i och med dividendrätten var så liten för den här ena gåvan så ansågs inte den här 10%-regeln ha uppfyllts.
här var det samma sak, att det är ju inte rösträtten och rösträtten måste begränsas, så ansågs det heller den här 10%-regeln hade varit uppfylld. Det var skatteförvaltningens åsikt. Men HFD körde över dem och sa att det spelar ingen roll vad rösträtten är, spelar ingen roll vad dividendrätten är. Det som är viktigt är hur många aktier som ges. Och det här är någonting som man nog ska, som sagt, det ger möjligheter, det gör det mer flexibelt, men det skapar också fallgropar. Att har man flera aktieserier i sitt bolag och ska göra ett ägarskifte, så måste man komma ihåg att det ska vara 10% av det totala aktieantalet, inte bara liksom givna aktieseriens aktieantal. Och det där kan man lätt glömma bort om man har sådana aktieserier, att det är liksom A och B-serier, där A-serien har mycket högre rösträtt och kanske också mycket högre dividendrätt. Att B-aktierna faktiskt är B-aktier, att de har inte alls samma värde som A-aktierna. Men sett ur det här perspektivet så gör man ingen skillnad på dem. Så säg att man har 100 A-aktier och 100 B-aktier, totalt 200 aktier. Så det räcker inte att du ger 10 A-aktier, trots att det inte skulle ändå berättiga till mer än 10% av rösten och dividendrätten. Utan du måste ge 20 aktier. Sen kan du ge 20 A-aktier, eller 10 A-aktier, eller 10 B-aktier, eller 20 B-aktier, eller vilken kombination däremellan. Men det måste vara 20 aktier, minst, i och med att totala aktieantalet är 200. Och det där tror jag nog att, jag hoppas att man undviker det, men jag är rädd för att det där kommer någon att trampa och klavera i. Och det här är också som sagt en sak då att tänka på innan man verkställer ägarskiften. Nu har vi, om vi råkar ha så att bolaget har olika aktieserier, är det här ett problem? Vore det lättare, vore det bättre om vi liksom slopar de aktierna med avvikande rätt så att vi bara har en aktieserie? Skulle det passa oss bättre? Eller tvärtom, nu har vi bara en aktieserie, men vi vill liksom göra en ägarskift lite på det sättet som man gjorde i tidigare fall, att den ena får större dividendrätt. Ja, då skapar vi först en ny aktieserie med avvikande rättigheter och ger dem sen istället. Att det här kan mycket väl vara liksom en del av liksom vara med i verktygslådan när man planerar det här ägarskiftet. Men det i sig kräver som sagt att man gör det i tid. Man får det här gjort. Registrerar det i handelsregister och allting, får det på plats. Så att man sen faktiskt kan verkställa ägarskiftet enligt det här. Och innan man börjar skapa nya aktier ska man förstås gärna ha en konsensus inom familjen att nu gör vi på det här sättet. Sen har vi då, det här är skattefallet för oss, vi har från 2018, ett av våra, det här är egentligen bekräftad praxis som funnits sedan tidigare, men det som har blivit vanligt av olika orsaker är att man efter ett, eller i samband med generationsväxling skapar en holdingbolagsstruktur i sådana bolag där det inte finns någonting, att det här familjebolaget är bara det ena bolaget som familjen eller föräldrarna äger direkt själva, och det finns ingen holdingbolagsstruktur, det finns ingen koncernstruktur. Så i det här fallet, och det så var just fallet i det här caset då, att A ägde då 100% av aktierna i XAB, men tanken var då att A-strev var skulle få 50% var i X. Men i samband med det ville man också då verkställa göra en koncernstruktur så att man fick ett holdingbolag som ägde X, och på det sättet liksom skapade en mor-dotterbolagsrelation, och samtidigt så kunde man också få öka nettoförmögenheten i det här moderbolaget, på det sättet få skapa lindringar i dividendutdelning. Så i samband med det här så planerar man då att grunda ett nytt bolag, det här Holdco, som i sin tur skulle förvärva då hela XABs aktiestock i ett aktiebyte. Och sen skulle man ju dela XAB i två nya bolag, för då ville man skilja verksamheten i ett bolag och fastigheterna i ett annat liksom, i riskhanteringsperspektiv. Och det uppstår frågan då att om vi gör generationsväxling i X, så till det har ju sådana här karenstider, man får inte sälja de här aktierna inom, under 5 år efter att det här beskattningen har verkställt och lindringen har givit. Nå, i det här fallet så skulle de aktierna i X efter generationsväxling överföras till det här Holdco. Och då ställer vi frågan till skatteförvaltningen om man gör det med ett skatteneutralt aktiebyte, att man skapar den här koncernstrukturen, vilket leder till det att
att den här ägandet i Holdco skulle vara då identiskt med ägandet i XAB, det vill säga att A har 55% och barnen har 45%. Så anses det här aktiebyten vara en sån här vidare överlåtelse som leder till att lindringen går förlorad. Och det slår skatteförvaltningen fast att det gör det inte. Att det är helt ok att man först gör den här generationsväxlingen på vilken lindringsregeln tillämpas. Och sen så gör man här aktiebyte och sen kan man göra den här delningen av XAB. Och fördelen här var det att gängse värde på X var mycket högre än dess nettoförmögenhet. Det var liksom flera gånger högre. Vi kan tala om att du kan säga att den här nettoförmögenheten i X var 1 miljon, i gängse värde var 5 miljoner. Så genom att de gjorde generationsväxlingen först så kunde de då verkställa det till X låga jämförelsevärde och få på det sättet en väldigt låg gåvbeskattning. Sen omedelbart efter gör man en aktiebyte som leder till att nettoförmögenheten i det här holdingbolaget är 5 miljoner. Som i sin tur betyder att du kan dela ett mycket mer dividend till lindringsbeskattning än vad de ska kunna göra från om de bara hade ägt X. Så här fick man liksom massa fördelar när man gjorde det på rätt sätt i rätt ordning. Så det här är, jag skulle säga, för alla bolag, eller den situationen där man har ett familjebolag som man bara som ett standalone-bolag som inte ingår i någon koncern, så är det här någonting som alla borde åtminstone överväga att göra. Och ännu mer då när man kan visa att gängse värde på det här bolaget är betydligt högre än bolagets egen kapital. Så det här görs ganska mycket just av den här orsaken, så att det här är absolut någonting att tänka på ifall man i den lyckliga situationen att man har ett värdefullt bolag med ett relativt lågt eget kapital. Det här är också en ganska vanlig situation. Det här har att göra med hur kan man göra för att kapitalisera bolag utan att bli gåvoskatt eller något annat. Det här var det så att A var delägare i XAB och det hade gett lån både till XAB och till dess dotterbolag. Och för att stärka kapitalstrukturen i de här bolagen så hade då A bestämt sig för att konvertera de här fordringarna till eget kapital. Som det ofta är att aktieägaren har gett lån till bolaget. Det här lånet är ett vanligt lån i bolagets bokföring, finns på passiva sidan av balansräkningen. Men det leder också till att bolagets egna kapital kan vara lågt. I det här fallet var det så att egna kapitalet var några tiotals tusen medan det här lånet var på 2 miljoner ungefär. Och det betyder också att bolagets egna kapital var ju lågt, vilket betyder att dividend var ju beskattades hårt i och med att nettoförmögenheten var så lågt. Så vad man gjorde här då, AU gjorde det att det konverterade sina lånefordringar till eget kapital, helt enkelt flytta lånen från att vara lån till att bli eget kapital, då går det in i fonden för att flytta eget kapital. Så istället för att ha eget kapital på några tiotals tusen och skulder i miljoner, så fick det här bolaget eget kapital på flera miljoner och nettoförmögenhet på flera miljoner, vilket i sin tur möjliggjorde då mer skattelindrad eller skatteeffektiv dividendutdelning. Men A var ju som sagt inte enda ägare i X, det fanns andra ägare också som råkade vara barn till A. Och det uppstod då frågan att om nu A konverterar sina lånefordringar, så anses det här då vara en gåva till de övriga ägarna, i och med att bolagets kapital slutar ha stärkts, de får en fördel av det, och den fördelen kommer från att en aktieägare har liksom gett upp sin fordran på det här sättet. Då, genom att göra vad som kallas öronmärkta kapitalplaceringar, med vilket menas att det här konverterade kapitalet endast kunde återbetalas till A, till det som har gjort liksom att man gjorde det omöjligt att den här konverteringen, när fordringen konverterades, att det kunde inte betalas ut till de övriga aktieägarna, så kunde man undvika gåvbeskattning. Så då kunde man alltså kapitalisera det här bolaget, stärka kapitalstrukturen och på det sättet få ett livskraftigare bolag, lindrigare dividendbeskattning, utan att det här alltså som gåva för de här övriga delägarna. Så det är något som man också använder när man gör placeringsbolag, familjen, att där föräldrar sitter på en hög pengar
men man vill liksom sätta in de här pengarna i ett bolag som ägs också av övriga, eller av barnen till exempel, utan att barnen kan betala gåvoskatt, så kan, det kan man undvika med sådana här så kallade öronmärkta kapitalplaceringar. Det finns olika sätt att göra det på, och där ska man också vara noga med att göra det på rätt sätt så att man faktiskt undviker den här gåvbeskattningen. Men att det kan också vara ett väldigt bra sätt att för föräldrarna att så här, dela med sig av sin förmögenhet utan att barnen behöver betala skatt på det. Nu har vi ett fall till. Det här är också från 2018. Det här var lite ett sämre fall. Det här visar liksom hur farligt det kan vara om man är lite oförsiktig. Det här med övrig egendom är något som har egentligen kommit nu då med slopandet av förvärvskällorna tidigare. Lindell Fransch tidigare så hade bolag både NSL och personlig inkomst, alltså inkomstskattelagen. Och det här har varit en nagel i öga på skatteförvaltningen när man har gjort generationsväxling. Så här var det på fallet det att A ägde samtliga aktier i B och B som är del läkarverksamhet. Och det var Dylling var en bra läkare för det hade gått bra för honom. Bolaget hade varit väldigt vinstdrivande. Och då hade man liksom använt en del av bolagets vinster till att investera i placeringsbostäder. Liksom att den, istället för att ta ut pengarna i dividend så hade man placerat dem. Så det här ledde till att på bolagets balansräkning så nästan ungefär 90% av balansräkningen bestod av de placeringsverksamheterna. Vilket i sin tur beror ju på det att den här B, den här läkarverksamheten, sålde läkarverksamheten. B ägde inte någon sjukhus eller operationsapparatur eller maskineri, utan A sålde sina läkartjänster via det här bolaget till både privat sjukhus och offentliga sjukhus. Så den hade ju inte några tillgångar i bolagen. Det är som i många i tjänstebolag, att det finns liksom ingenting i balansen. Ännu så finns kanske kundfordringar och kassa, men that's it. Så det ledde ju till det att trots att den här avkastningen, bolagets vinst bestod ju nästan uteslutande av det som avfakturerat för sina tjänster, så bestod balansräkningen nästan uteslutande av placeringsbostäderna. Och då ville då A göra då ett partiellt ägarskifte och ge aktier till sina barn. De här var ju varken utbildade läkare eller verksamma inom branschen. Det har egentligen någon betydelse, men att HFD gjorde en stor sak av det. Och då konstaterar HFD att precis när vi gick på skatteförvaltningens linje, för skatteförvaltningen har sagt att vi kan tillämpa generationsräkningsreglerna på de tillgångar som är i läkarverksamheten, men inte få placeringsbostäderna som öppnar balansen i det här bolaget. Det ledde ju förstås till det att i och med de här övriga tillgångarna som eller de här tillgångsmedel för sig till läkarverksamheten, de var ju en sportstyver i jämförelse med placeringsbostäder, så ledde till att i praktiken så fick man inte den här lindringen, utan man betalade full skatt på placeringsbostäderna. Så att den här lindringen, även om den medgavs formellt i praktiken, så medgavs den inte. Så när man har i bolag som har den här situationen, att man är en stor del av balansen består av tillgångar som inte används i själva näringsverksamheten, så måste man vara noga med hur man formulerar sig gentemot skatteförvaltningen. För att det här var inte riktigt bra skött det här fallet. HFD hade nog möjlighet att göra ett bättre beslut, men de valde att göra på det här sättet. Men skulle saker och ting ha framförts på ett bättre sätt inom tidigare instanser fram till HFD, tror jag att man hade kunnat komma till ett bättre resultat. Så att har man bolag som fungerar så här, ska man vara väldigt noggrann med hur man formulerar sig gentemot skatteförvaltningen när man ansöker om förhandsavgörande på hur det vill linjen tillämpas eller in. Och får man ett negativt beslut, så måste man sen tänka, okej, det funkar inte så här, vad kan vi göra för att få det att funka? Så det är viktigt att hålla i minne. Men det var det som jag hade att säga, både vad gäller teori och praktik. Tar gärna mot frågor om sådana finns och om vi har tid därtill. Tack så mycket för mig.